av god mackor. Förresten, vi pratar inte om den här mackan. Ja, så nu är vi på Tina. Tinas restaurang. Det är lite dåligt ljus. Det är för att det är så mysigt. Här sitter vi och äter. Hoppas ni såg, för det är inte vi. Vi tänkte berätta vad vi har ätit. Jag åt mackor med ost, skinka och typ grönsaker. Det var rätt gott. Och en cola. Mamma, vad åt du något? Jag har gått en Tinas schnitzel med ris. Den var jättegod. Sås, jättegod sås. En vitlökssås var det. Mm. Och vad åt pappan? Jag åt en wienerschnitzel, en klassiker med pommes frites. Jättegott. Vad åt Texas? Vad åt du för något? En taco. En omelett. Oh, just det. Omelett och mackor. Får en tumme? Sätt jättemackan. Och macka fick du? Fick du en tumme upp eller tumme? Jag hade 10 mackor ungefär. Ja, och man fick mackor med omeletten. Vad åt Dexter? Nej, jag har inte pratat så! Jag tror ju! Ja. Ja. Den var alltså bra. Ja. Vad åt Dexter då? Jag kom hit igen. Ja, vad åt du? Jag åt en fritt och en macka. Med... det skulle varit bara ost, fast de hade grönsaker, så jag bytte bort dem. Fast jag gillade inte att de hade... rostat? Ja, för då var det osten smält. Det gillade jag inte. Så jag tog bara pommes frites. Och jag saltade pommes fritesen. Nu är de borta nere i magen. Och mackan, den var... Jag åt den inte, jag vet inte. Jag vill nog inte ha den. Mm. Men på fritid är det jättegod. Mm. Jättemysigt här, alldeles vid vattnet. Så de får en tumme. Så de får bara en tumme. Jättefint ställe, alldeles vid vattnet. Och nu är jag särskilt sen. Nej. Och solnedgången var fin. Väldigt god. Nu kommer servitören eller vad man säger. Och... solnedgången var rätt fin nu. Kom tillbaka! Förut, men... ja, det var allt för oss. Japp, hejdå! Lämna en like!